Det finns vissa grejer som man funderar på som kanske måste ingå i läroplanen. När jag var ung så fick man då besöka tobaksmonopolet, alltså där de tillverkar cigaretter i Malmö. Det ingick i läroplanen när man gick i högstadiet eller vad nu det var någonstans. Eller kanske, jo, det var det noga. Och då fick man ju testa på röka olika sorter och smaka på dem. Röka så mycket man ville, man mådde illa när man kom hem. Men jag tänker en annan tanke där omkring då alltså. Vad som ska ingå i läroplanen då alltså. Studiebesök på Systembolaget. Precis. Man ska lära sig ölen, allt om öl, allt om sprit. Vilken som är den billigaste och mest procent du får när det gäller öl, alltså vilken burk som är då mest prisvärd. Allt det där. Det kanske låter tokigt, men det är ungefär sak samma. Någon gång då på 80-90-talet när man då fick, när man gick i skolan, eller 80-talet, prova på då att röka på tobaksmonopolet. Alla gjorde det. Alla mådde dåligt. Men man fick ju lära sig. Det är så det blir. Och sen är det en grej till jag har funderat på. Som borde finnas egentligen. Som inte har alls med samhällskunskapen att göra i skolan. Ölbuffé. På bolaget. 99 kronor. Det är happy hour under en timme. Du får dricka så mycket du orkar kan i öl. 99 kronor. Det är ju inte dåligt alltså. Men det kommer ju aldrig ske ändå alltså. En ölbuffé. Men jag kan ju tänka mig det allt andra som jag gjorde studiebesök på tobaksmonopolet. Eller Swedish Match som det heter numera. Eller kanske till och med bytat namn ännu en gång. Man ska göra studiebesök på olika grejer. Och så ska man få provsmaka och känna på hur jävla illa det är alltså. Det är det bästa. Vill du prova på snus, då snusar du till du spyr alltså. Du fyller käften så vida pass runt om med så mycket snus. Så du inte gör om det. Du röker så mycket så att du mår illa och spyr. Så du inte gör om det. Alltså det är absolut det bästa. Och så var det där med, varför inte någonstans på ett bryggeri för att göra det där besöket. Man får se hur det går till och tillverka öl. Man får testa på, man får smaka, man får dricka så mycket man kan. Så det blir lite, ja, det kommer bli mycket roliga lärogångar i skolan. Okej, det här är högstadiet. Okej, man kanske inte är så gammal. Vi kanske ska ta nivån till gymnasiet. De är lite äldre. Nej, jag tycker man ska få lära sig tid. Vad det handlar om. Och det finns säkert många andra konstiga ställen som man kan besöka. Vad menar ni vi skulle besöka? Jag kommer ihåg vi besökte Skåne i Malmö. Men problemet var det. Jag hittade aldrig dit. Så de andra svinen i min klass fick gå och titta på svinen där de slaktar och sådär. Så det, ja, det var så det var alltså. Eller så brydde jag mig inte om att åka dit. Så var det nog mer alltså. Ja, nej, jag har inte många fler tankar. Jo, det kanske jag har. Jag har en liten tanke till. Vi ska ta det strax. Vi har storlek här på ölglas. Har vi en stor, stark. Ja, det går väl 45 in ungefär. Sen har vi då en liten, stark. 25 centiliter. Ja, den är väldigt liten är den. Och sen har vi en ännu mindre. Också ett ölglas. Det är ett sånt här ölprovsmakningsglas. Men det här är den nya lilla starken som man ska få ute på krogen och beställa. Det går en deciliter i den ungefär. En 10 är det. Det är inte mycket hurra för. Eller 15, 12 går det. 12 går det i den. Och så blir det här den nya stora starken, den andra lilla tramsen. Så det här glaset kommer de plocka väck helt och hållet. För då kommer du klara den där kvällen. Och du håller dig till dina 10 små starka vid ett tillfälle. Enkelt. Så det menar var 3 sån här är 33, cirka 33 centiliter. Så ja,
Så det blir inte att man överkonsumerar någonting. Skämt och sido, alltså var bara ett sidospår. Man får faktiskt tramsa till det lite grann ibland. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis. Och att det... Precis, det glömde jag säga. Det är cirka 60% fortfarande som inte har klickat på prenumerera. Det skulle betyda så väldigt mycket om fler gör det. Skriv en liten kommentar och kanske en tumme upp och så. Jag tänker på mina algoritmer helt och hållet. Får ni ha det? Tja!